Jag tänkte vi skulle göra en hel oxfilé, helgrillad oxfilé. Det är en del som gör det. Jag tycker det är himla kul att tillaga bitar hela. Jag tänkte säga, jag vet inte varför, men jag tror det har att göra med att det bjuder in till att ha massa gäster och komma och smaka. Så jag gillar att köra stora köttstycke. Det här är en prima oxfilé som ni ser. Ser ut som alla andra gör. Det som är karaktäristiskt för en oxfilé är väl den här tjocka änden. Och framförallt den smala. Det ska vara ett sånt här litet veck på den så att säga, för det här, den här muskeln heter psoas major på latin. Och den här fäster in i lårbenet, det är som en höftböjarmuskel. Har man inte fått med den här, då har styckaren fuskat och skurit av den för tidigt. Så det är precis så här den ska se ut. Det som är enkelt med en oxfilé är väl att den behöver väldigt lite puts. Man har den här hinnan på denna sidan, precis som på en fläskfilé, och den ska vi skära veck. Men sen är det inte så mycket mer kan man väl säga. Oxfilé används ju också till många andra detaljer, framförallt på restauranger. När man beställer till exempel en chateaubriand så får man då 3-4 cm biff från den tjockaste delen av oxfilén. Sen finns det också något som heter filet mignon, och det är den här smala änden, i alla fall överallt utom i Frankrike. För kallar man filet mignon, beställer man filet mignon i Frankrike, då får man en fläskfilé, inte en oxfilé. Så filet mignon heter så överallt utom i Frankrike, där heter den filet de bœuf istället för att påtala att det är nötkött vi vill ha. Som vanligt när jag putsar har jag en sån här flexibel kniv. Jag gillar den för den är lätt att följa. Jag vill ha ett smalt blad och framförallt ett böjligt blad så jag lätt kan komma åt och komma till här och följa köttet och fettet där det delar sig naturligt. Här som sagt är det inte mycket att putsa, så vi kommer att skära väck den här hinnan. Men även då är det bara att sticka in kniven lite tunt under och sen så får man ganska lätt tag på den här själva hinnan som vi kan skära väck. Jag brukar dra ganska mycket när jag putsar för hinnorna och membranen är så kraftiga i sig så det hjälper nästan till att släppa. Och framförallt så skär jag inte för djupt så att jag får med för mycket kött ut när vi putsar köttet. Det är ganska enkelt knep får man väl säga. Ni ser när jag drar här så kommer det nästan av sig själv faktiskt. Så får man hjälpa till lite grann med kniven. Så nu är den putsad och klar. Det är snabbt och enkelt gjort. Så nu kommer jag torrsalta den igen. Som jag i princip alltid gör med allt kött. Den här väger knappt 3 kilo så då tar vi 3 teskedar salt. Jag ska fördela det jämnt här första. Och sen ska jag visa ett litet knep också för att få den jämnt tillagad fastän den är så ojämn i tjocklek från ena änden till den andra. Jag kommer ta lite mindre för jag kommer applicera en rub som innehåller lite salt också. Nu har jag blandat den själv så det är lätt att veta, men annars får man kolla på innehållsförteckningen så det inte slår över och blir för mycket så att säga. Sådär. Då var den blandad och klar. Och just det. Som man ser så är den ju väldigt tjock i den ena änden och väldigt smal i den andra. Och det är frågan hur ska man få den här tillagad jämnt utan att det, ja, den här biten blir snustor. Och det är faktiskt lika enkelt som man kan tänka sig. Jag tar helt enkelt den tunna delen och så viker jag in den så här. Som ni ser nu är den ungefär jämntjock. Och nu kommer jag ta ett sånt här köttgarn och så kommer jag snu ihop ändan. Och då får jag ju en precis lagom bit. Det är precis lika enkelt som genialiskt. Man skulle kunna tro en femåring har kommit på det. Men det funkar bra. Så nu ska jag knyta ihop den här lite grann. Och sen ska vi applicera en rub på köttet. Och sen får den ligga en stund. Så nu har vi knutit upp den här ändan som ni ser, den blir jämn och fin. Himla enkelt. Sen tänkte jag, oxfilén har blivit ganska populär. Dels är den ju väldigt, vad ska man säga, ren från fett och dels är den väldigt mör och det förstår jag att många gillar. Men jämför man sen nötsmaken eller köttsmaken på kons olika styckningsdetaljer så kan jag tycka att oxfilén är ganska neutral. Inget fel i det, men jag vill ha lite mer skjuts och smak så jag tänkte vi ska applicera en riktigt bra nötrub. Det här är min egen beefrub. Den kan ni köpa i min webbshop eller på nordicsmoke.se eller Southside Barbecue om ni är i Stockholm. Så jag kommer lägga på ett rejält lager här så att vi får lite knuff i smaken. Och sen så får den ligga i kylen över natten och sen så kommer vi att grilla den imorgon bitti. Här strör vi på ett jämnt lager
hyfsat mycket skulle jag vilja säga. Det beror lite på vad man har för referenser förstås, men jag gillar smak. Och jag vill ha en fin bark på den här, och vi kommer att tillaga den på indirekt värme först. Och sen när den är nästan färdig, då applicerar vi lite direktvärme på ytan. Om det behövs. Jag brukar alltid gå ut och kolla och se. Liksom, har man fått riktigt fin yta redan, så är det inte alltid det behövs. Utan det räcker med bara indirekt värme. Så vi ska se. För jag kommer köra den här i min offset smoker. Och det är högre luftflöde än i en vanlig grill. Så det kan vara att det blir bra som det är. Men som alltid, köttbitarna är olika. Grillarna är olika. Så vi går ut och tittar och klämmer och känner. Och så får man ta ett beslut där och då. Men först som sagt in i kylen och sen indirekt värme. Vi kan se lite rub till kan vi ha. Nu börjar det se ut någonting. Så se till att vända lite så vi får på alla sidorna. Rubben fastnar rätt bra i köttet i sig som är kallt och lite klibbigt. Så man kan pensla lite med dijonsenap om man vill, men det är absolut inget måste. Som ni ser så blir det bra som det är. Lite här. Och sen så. Sen är vi klara. Perfekt. Det blir spännande att testa denna imorgon. Och då kommer vi köra bara med ekved, ingenting annat. Så det kommer sätta lite grann smak på den. Nu tar det inte jättelång tid att göra en oxfilé. För den ska inte bli mör på samma sätt som en brisket eller högrev. Utan vi ska bara precis upp i rätt temp. 55-58 grader ungefär. Jag får se. Och sen är den klar. Så ja, en timme, lite drygt kanske. Får se om jag har gissat rätt imorgon bitti. Men vi återkommer. Här har vi grillen. Här ska vi lägga in oxfilén. Jag kommer fylla på vatten i vattenpannan. Och sen ska vi tända eld på brasan. Få upp den i runt 120 grader. Jag har termometern här så jag kan ha koll på ugnstemperaturen så att säga. Så nu är det dags att dra igång. Häller jag hett vatten i den här. Det är en ugnsform från Ikea faktiskt som passar väldigt bra i den här. Så, och hett vatten har jag för att då slipper jag värma upp det sen med elden, utan det börjar ånga på en gång. Så där, och då var brasan tänd. Får vi vänta en stund, det brukar inte ta mer än 20-25 minuter att få upp den här i temp nu när det är sommar, så det går nog rätt snabbt. Så när den är uppe i 110, jag ljög faktiskt, det tog bara 10 minuter att få upp den i temperatur, så nu ska fläskfilén in. Ska se om vi kan klämma in den i ett hörn här någonstans. Perfekt, den fick ju precis plats. Vilken tur. Och termometer. Så vi har koll, och då sätter jag den i den tjockaste änden. Vi lägger in den lite till. Sådär. Stänger vi locket. Så det är bara att vänta. Ja, dags att ta en titt på oxfilén. Så här ser den ut. Riktigt fin yta, så jag kommer inte att bryna den här alls, utan den kommer bara få ligga och vila en stund. Se om det syns lite bättre där. Den är ju alldeles utmärkt, precis som jag vill ha den. Så lite vila och sen så kan vi prova. Så, nu är biten färdig. Jag tog upp den till 56 grader och den har ju fått himla fin färg och yta. Nu kommer jag vira in den i folie och en tjock handduk. Jag räknar med att tempen stiger ytterligare någon grad när den ligger inpackad. Tätt inpackad, så den får ligga en halvtimme och sen skär vi den och testar. Så där, nu har den fått ligga en halvtimme i dubbla lager folie och även en tjock handduk. Och den här ser ju tipptopp ut tycker jag. Så nu är det bara dags att skära och kika lite grann. Ska vi se hur den ser ut. Den här är ju prima oxfilé. Himla fin, väldigt saftig, bra liten rökring. Och det är väl bara att skiva upp och provsmaka. Ja, den här ser ju kalas ut. Titta här, riktigt, riktigt mör och fin. Den här med barbecue är inte så krångligt trots allt. Så jag tycker ni ska prova att köra hemma. Det är lite olika om man får olika vilken yta man får beroende på om man kör i
en offset smoker som jag har gjort här med ett mycket högre luftdrag. Det kommer ju torka ut ytan lite mer. Alternativt en klotgrill, men det är bara att kolla när den börjar närma sig färdig. Då ser man om man behöver bränna lite yta eller inte. Men det här var ju riktigt, riktigt gott. Och jag tog den till 56 och den fick vila så den steg någon grad till. Och så här blev den då. Vill man ha den lite råare, då tar man ju förstås den några grader tidigare. Tvärtom, om man vill ha den ännu mer färdig. Men jag tycker den här blir fin. Kul att ni kollade.